två platser i Malmö. Och vi kommer att spela i två dagar. Vi välkomnar in Håkon Arane. Den har gått i 4 minuter. Ja, det är bra.
till Marocko. Ja. Som jag sa, domarna heter Alice Watson och Lina Lind. Thank you.
Yeah!
magyar triafábló nőrüse, Isabel Wey. Thank you.
And the number 5 is for him. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Och samtidigt så blev det 2 minuter på ARNS nummer 28.
Thank you.
is cool. Thank you.
Yeah.
Utan